Hej allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Idag är det en vlogg. Så brukar jag inte starta vloggar. Det brukar jag starta vanliga videor med. Men idag är det måndag den 16 augusti och klockan är 09:12. Och vi ska åka mot Öland. Som ni såg i titeln så ska vi till Börda camping. Och ja, vi ska vara där i 2 nätter. Så måndag till onsdag då. Så vi har packat bilen så jävla full alltså. Ja. Det är bara en vägg bakom oss och det går hela vägen bak till bagaget. Så det blir nog skitbra. Vi har med oss allt vi behöver, hoppas vi. Men, allt och lite till verkar det som. Allt och lite till, ja. Jag kommer vlogga under de här dagarna på Börda. Och så tänker jag att det kommer bli en lång vlogg antagligen. Men hoppas ni kommer uppskatta att jag vloggar. Men först nu så ska vi bära av mot Värnamo. För ja, det har inte jag sagt på kanalen än, men Angelica, som ni, om ni har följt mig, såg förra året när hon fyllde 30, så fick hon på en Polenresa av mig i present. Och det har ju inte blivit av på grund av covid och allting. Men nu har det äntligen bokats en resa dit. Så vi ska till Polen den 6 september. Så därför behöver vi fixa ett pass till Angelica, för hennes var utgånget. Och de hade typ inga tider någonstans närheten. Så därför åker vi till Värnamo. Det är ändå på vägen. Det är på vägen, är det. Så ja, nu rullar vi ju. Semester! Semester! Angelica har jättesen semester. Så det är första dagen idag. Det är din första semesterdag. Så det här ska bli kul. Vi har förresten tält. Om jag inte sa det. Vi ska inte alltså kolla vädret här. Det regnar ju då. Nej, men det här blir skitkul, ett äventyr. Så vill ni hänga med på den här vloggen så är det bara att fortsätta kolla. Ja. Häng med. Häng med. Du är hungrig? Så jävla hungrig. Jag är hangry. Jag märker det. I'm pissed. Vi har 3 timmar och 37 minuter kvar. Yay. Välkommen till Max, jag kan ta din beställning. Jajsan, jag skulle vilja ha ett jag vill ha ett friskomål. Drickaträd. Cola Zero tack. Och en originaldipp. Då är det välkommen. Tack så mycket. Så hungrig så att du skulle ha trippel frisko. Nej, men det var en som heter triple cheese och den såg så god ut. Och så satt jag och funderade på den och så helt plötsligt så sa jag det. Hej. Alltså det är så jävla knäppt. Nu är vi på Ölandsbro och blå himmel. Woo! Där är Öland. Nu är vi framme. Så vi har hittat vår plats här som vi ska sätta upp tältet på. Så nu ska vi montera tält och sådär då. Det blir väldigt intressant. Det är inte våra tält. Vi fick låna av Isabelle, din syster. Så ja, vi ska försöka få upp det nu i alla fall. One eternity later. Ja, det är 1,5 timmar senare ungefär. Vi har fått upp tältet här. Och ja, jag tänkte visa hur det ser ut. Det är ett 4-mannatält. Så det är ganska stort ändå. Det var ju större än det vi hade. Ja, mycket. 3-mannatält hade du visserligen, men det var kanske ingen sån här för... Nej, det här är, jag tror 2 gånger så stort eller vad? Ja, för den här har liksom som en fördel, eller vad man säger, förtält typ. Så vi har tagit med oss, där är en grill vi fick låna av svärfar och såna stolar. Och jag kan visa lite hur det blev. Så här ser man det lite bättre. Och
Och så går man in, ja man kan gå in där också, men vi valde att köra här på sidan. Så här kommer man in då, och här är liksom förtältet som jag snackade om. Så här har vi en kylväska, lite mat och ja, packning liksom. Och här är lite mer packning. Och här kommer man in till sovrummet. Och ja, skitnice ju. Tyckte det blev jättebra. Vi har en sån typ 1,60 eller någonting. Jag vet inte hur bred den är, men en dubbel luftmadrass. Och så har vi inrett med lite såna här ljuslyktor som går på batteri. Skitbra. Vad tycker du, Angelica? Jag är nöjd. Ja, det var skönt. Jag ska lägga presenning här under den då. Ja, vi ska lägga en presenning här. För det ska regna i natt. Ja. Och även imorgon. Och vi vill inte att våra grejer blir blöta. Nej. Så vi har konfererat lite om vi orkar göra det. Men hellre rena och torra grejer. Ja. Kanske. Så jag fixar det. Okej, tack. Varsågod. I love you. I love you. Ut. Oh, okay. Vi tog med en ljusslinga hemifrån. Så nu kommer det kanske inte se sådär wow ut. Men ikväll, titta här, vi har fäst ljusslingor. Så det är liksom en glödlampa per sån här sträng. Eller vad man säger. Hela vägen så. Wow. Vi ska gå ut lite och visa från håll. Typ så. Alltså tänk när det är mörkt här sen. Fy fan. Fy fan. Okej, nu kan du få klara dig för det. Jag är redan ombytt. Vi ska ner och bada en sväng. För jag blev jättesvettig av att pumpa upp madrassen. Och du började pumpa upp den. Ja, och sen sprang jag runt. Ja, sen har du sprungit runt och gjort massa annat. Så vi ska ner och bada. Det ska vara en jättefin strand där. Så att jag har höga förhoppningar. Kanske för höga nu när det inte är så bra väder. Vi älskar att bada. Ja. Vi trodde vi gick fel för vi är typ mitt i skogen. Men så ser vi det här. Wow. Ja, gott för att fira in Angelicas semester. Ja, i väntan på grill också. Lite asti såklart. Vad annars? Det här kan vara mitt glas. Första grillmiddagen här på Böda. Första och enda i och för sig. Vi ska ut på restaurang imorgon. Så det blev potatissallad, rostbiff, bea och det var lite coleslaw. Säger man så? Vi har pausat astin här lite bara. Och fortsätter med den alldeles strax. Pepsi till maten för oss. Japp, alltid Pepsi till maten. Här sitter vi och chillar och dricker kava och bara har det allmänt gött. Det börjar bli lite kyligt. Men vi har filt och raggsockar och ja. Efter lite kava så blir det att gå in i tältet och se lite på serie. Bara varva ner. Ja. Får de se lamporna lite bättre? Man ser det lite utanför det nu. Till och med. Nu har vi lagt oss, eller Angelica har lagt sig. Och jag ska också lägga mig nu. Och här har vi ljusslingan nu när det är mörkt. Alltså så mysigt. Och så fick vi låna små lyktor av min svärfar. Som man kan skruva upp. Så den är ju lite nedskruvad just nu. Men den är lite ljusare. Och så har vi datorn här och vi har wifi. Så vi ska kolla på lite Younger nu. Jag är... jag är lite berusad om man säger så. Filmar jag lamporna här. Oj. Ja, så det är nog det sista ni ser av oss idag. Men vi ses i morgon. Ja. Nu är det en ny dag. Alltså tisdag då. Och Angelica har varit i bageriet nu på morgonen och köpt lite frallor. Ja, och
det har vi dukat upp med här. Så vi ska käka lite frukost och det är så bra väder. Låt mig visa er. Nu har vi ju massa träd här, men ni ser ju himlen är helt blå där bakom. Så det blir nog hänga på stranden efter det. Ja. Klockan är bara 9 också. Ja, klockan är bara 9 på morgonen. Vi är ju annars 7-sovare. Ja, verkligen. Så att det här blir kanon. Så lite ostfralle på det och så ner till beachen. Var det dags att vakna nu eller? Det är fall jag missade de första alarmen. Ja, okej. Men det gjorde jag inte för att vakna innan alarmen. Ja. Ja, vi har tagit oss ner till havet. Och till stranden. Alltså det är så vacker sand här tycker jag. Och ja, jag har bunkrat upp med lite spel så jag inte fick visa för Angelica. Hon tyckte det såg stökigt ut. Visa det igen. Okej, det låg utspritt överallt tyckte hon. Men ja, så lite Uno, bungee, strandtennisset och lite så dricka. Och ha med oss några cider och Yatzy och så. Så det här blir asket. Så, nu... Oj, jag är inzoomad. Jag ser zooma ut den. Så, nu har vi gått upp från stranden. För det blev lite molnigt. Och blåste på väldigt. Ja, blåste väldigt mycket. Och nu är det ganska molnigt. Det är fortfarande inte varmt, ska jag inte säga. Men det är ändå okej temperatur. Så nu ska vi inte... Ja, jag tänkte också jag ska sluta. Nu ska vi gå till centrum. Det är typ 3 butiker och en Ica. Men vi tror att man kan hyra cyklar där. Så vi ska ta oss en tur runt ön eller vad säger det ska vi inte. Kanske ta det. Nu ringer det också. Ja, jag kan ta det. Det är bättre att göra om hela grejen. Nej, det blir jättebra. Jag klipper ihop det. Nej, men vi ska se om vi hyr cyklar och så ska vi kika in lite så ni får hänga med på det också. Ska du inte hoppa där, Angelica? Med barnen. Inte i år. Inte i år. Ta det nästa år. Eller senare när vi är fulla. A few moments later. Vi har gått och kikat lite i affären nu. Jag var ju i alla provrum som fanns. På hela den här avenyn. Kallas det här avenyn? Nej. Nej. Men typ centrum här då. Ta en paus. Så det gjorde vi. Och ja, Angelica som ni ser har hon en hatt på sig. Skitsnygg och nya glajjor. Asnice. Vi köpte det. Eller hon köpte det och jag köpte ett par solglasögon också. Så här ser de ut. Jag gillar detaljen här typ. Att det är lite guld och ja, något mönster. Ja. Så var de väldigt sköna. Det var någon som trampade sönder mina glasögon. Det var någon som la dem precis i öppningen till tältet under täcket. Ja. Men nu är planen att vi ska ta och hyra varsin cykel. Cykla bort och hämta en cider och dricka på. Och sen ta en fika efter det. Semester. 10 seconds later. Ja, Angelica fastnar ju. Eller det var så här. Jag såg den här väskan. Och så sa jag att den ska ju passa dig jättebra. Och då köpte du den. Ja, på 3 sekunder. Alltså så coolt band. Och så att den är genomskinlig så. Ja. Det var ballt. Vi filmade för typ 3 minuter sedan. Alltså det var 3 minuter sedan och så gick vi förbi och bara, den ska du ha. Ja. Och nu ska vi cykla. Nu ska vi cykla. Nu har vi hyrt en cykel här. Det är en 4-mannacykel. Jajamän. Vi får knappt plats i den. Nej. Men det är bra. Sanna styr. Jag Det är styr. risky business. Inga blinkers på den här. Nej. Så nu cyklar vi. Det var lite jobbigt. Det var faktiskt det. Det var lite jobbigt. Men vi har tänkt att vi ska se campingen. Så då tänkte vi att jag behöver inte bromsa. Jag tänker att det är en bil. Nu ska vi cykla runt en stund, tänkte vi. Ja. En halvtimme har vi den. Ja. Och 5 blir det glass. Ja. Men nu mot stugan och hämta lite cider. Lite träningsepisod. Nu sitter vi i tältet. Eller Angelica håller på
och få igång grillen lite. Vi ska göra lite lunch och jag har bara tagit lite toner i ansiktet. Jag orkade inte gå bort och tvätta det ordentligt. Men jag ska sminka mig senare för att vi ska ut på restaurang. Så jag tog lite toner, nu lite ögonkräm, en dagkräm och sen blir det lite lunch, chilla lite, sminka sig och så där. Vi käkade lite glass efter vi hade cyklat runt. Så vi tog kulglass, svingott. Men det började ösregna precis då. När vi precis hade lämnat in cykeln och stod och beställde glassen. Så vi tog med glassen hit och käkade lite glass här i tältet. Korv med bröd. Fanna skäms lite. Ja, faktiskt. Jag tycker det är lite pinsamt att ställa upp ett stativ när man ska käka korv med bröd. Och nu börjar det regna också. Men vi sitter relativt skyddat här under trädet. Mamma, har du inte satt klockan? Nej, den är 6. Nej, jag skojar. Den är 4:30. Men det är kanske dags att vakna. God morgon. Du har sovit typ 2 timmar. Ja, skönt. Det behövde du, så du blir lite trevlig. Jag skojar bara. Ja, det har ju gått 2 timmar där då sen jag vloggade sist, eller som ni såg mig baken. För jag var skittrött verkligen och behövde verkligen vila och sova en stund. Så det blev en ganska lång stund för jag satte ingen väckning utan Angelica bara: Sanna, har du satt väckning? Jag bara nej. De såg det, jag filmade. Vad fan. Ja. Japp. Jag sa att klockan var 6 i kameran. Ja, så jag i kameran. Innan jag ens började prata. Så då att den var 6. Jag hörde inte. Klockan är 6 nu och du sa då, fan. Det minns jag inte ens. Klockan är 5 nu. I alla fall, nu sitter jag här och ska sminka mig. Så jag har smink och sånt framför mig. Och det är bara att sätta igång. Så jag tänker att vi kör en snabbspolning på det. Ja, let's go. Vi har lite musik i bakgrunden också då. Så att vi stängde av den nu bara för att jag skulle köta lite. Så ja, ni kan få en snabbspolning och lite musik på det också nu då. It's Friday again, it's sunny, sunny. Could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your brain. But is it even there to find? Is there a chance for me? For days, searching for your praise, but is it even there to find? Is there a chance for me to clean your memories? Will I slowly lose my mind? Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Make you mine.
Så när jag är färdigsminkad så här blev det. Ja, det blir som i alla vloggar helt enkelt. Jag är inte jättefantasifull när det kommer till utanför YouTube typ. Men ja, jag har tagit på mig lite smycken, fixat håret i en low bun som jag haft i mina senaste videor. Så ja, nu är det dags att strax dra. Klockan är 6:15 typ och vi har bord 7 så strax drar vi. Jag har den här klänningen på mig som ni säkert har sett på mina sociala medier om inte annat. Så ja, Angelica sitter här och fixar sig nu i tältet. Så sen drar vi så fort hon är färdig. Hej babe! Nu är vi på restaurangen som vi ska käka på. En italiensk ställe som heter Centro. Och ja, man kunde beställa via en app. Eller typ, nej, Safari gick man in på. Och scanna QR-koden och så. Och de hade... Siri. Inte nu. Nej, de hade bara pizza för lågsäsongen nu. Men det blev väl bra, eller? Ja, det blir bra. Det blir skitbra. Här har du håklat. Ja, men. Angelica, skulle göra en jättefin grej. Jag vet. Här har du håklat. Ja, den här tjommen här då har fått in sin mat äntligen. Och min mat är också här. Tog en jättefräsig pizza fast utan allt typ. Ja. Det såg jävla tråkigt ut. Ja, det gjorde det. Så nu ska vi käka. Jag skulle bara se hur länge du kunde stå så. Nu har hon fått hjärnsläpp, vet inte hur kameran fungerar. Nej, nu ska vi käka tänkte jag säga. Har vi absolut nej, du har ätit men vi ska ta en varsin sida. Om vi får köpa för vi har glömt vårat lägg båda två i bilen. Ja, vi får så. se om vi får bli godkända. Ja, men det är här nere på den här restaurangen vid vattnet. Eller på stranden, Böda Beach Club. Vi ska väl se om vi kan planka oss in. Det ser typ stängt ut. Ja, det gjorde det faktiskt. Men det är här vid stranden, asmysigt. Det var stängt här, de hade uppe till 19 bara. Och klockan är 20 typ. Så, men det är jättefint här. Och utsikten är ju inte att klaga på. Tack. Varsågod. Ja, det var till mig. Det blåser nästan. Nej. Gud vad vackert, och så hör man vågorna. Vi hade lite photo session här som ni säkert kommer se på min Instagram. Följer ni mig inte där så ser ni det i rutan nu och längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp. Nu ska vi ner till La Beach. Jag tänkte att jag filmar dig bakifrån när du går ner. Ja, men det blir bra. Ah, gud. Oj. Där har vi idén. Jättebra. Strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe, but it's not real. We were close to see the sun, but clouds got in our way, and so Nu har vi bestämt oss för att lägga oss i sängen. Så är det ju bara. Ja, så nu gör vi rent ansiktet. Jag är redan färdig för... Oj då. Så jag är redan färdig. Mm. Känn på den vattnet. Det var svårt. Nu har jag ficklampan på min telefon för att det är så mörkt här inne. Vi har lagt oss här i sängen eller på madrassen och ska se på lite Younger som vi följer. Så alltså det är så mysigt här. Jag tänkte jag kan visa er utan eller med lampa, jag får se. Men jag vänder er om. Så här har vi datorn och vi ska inte äta Klitoravfall. Nej, vi ska se Younger då. Men här har vi lamporna på. Så mysigt. Och så har vi varsin som liten lampa där. Så det här blir väl asbra, älskling. Gud vad bra det blir. Det är så ljust. Visst är det? Visst är det? Jag har på att skriva till pappa. Ja. Han tycker att vi har det mörkt.
Att vi borde haft mer lampor. Alltså. Ja. Medan vi har satt på vår mysbelysning. Jaha. Inte lika kallt idag heller. Nej. Under täcket som det var igår. Nej. Eller när vi la oss precis. Ja, precis. Så det är väl sista ni ser av oss idag. Och i morgon så bär det ju hem mot Götlaborg. Men jag ska nog göra lite stopp på vägen. Så ni får ju hänga med imorgon också. Vi ses imorgon. Godnatt! Nej men hallå! Nu är det ny dag. Det är då alltså onsdag. Och klockan är typ 9:30 på morgonen. Och vi har legat och dratt oss här ett tag. Och Angelica ligger fortfarande och drar sig lite. Ja. Så idag bär det ju hemåt igen. Så vi tänkte stanna på vägen när vi har packat in allting och så. Det är utcheckning 12. Så tänker vi att vi stannar någonstans på vägen och ser, för nu kanske ni hör att det regnar. Men förhoppningsvis och enligt väderprognos så ska det inte regna efter typ 1 någonting. Och då tänkte vi att vi skulle kanske åka till någon strand när vi har liksom packat in oss. Och sen så tänkte vi kanske kolla på ett Borgholms slott. Så heter det nog. Ja, det är någon jättegammal borg typ. Som vi tänkte kika in. Ja men det är ju typ en borg. Ja, så vi ska kika in det. Jag vet inte hur mycket jag kommer kunna filma när vi packar ihop allting för att det regnar ju ute. Så det var väl det sista på själva bördarresan. Nu kanske, eller vi ska ju käka frukost snart också. Det har vi inte gjort än. Men det är bara att fortsätta hänga med i den här vloggen om du vill se ända till slutet. När vi checkat ut och ska ta lite... Ja just det. Och ta lite frukost här. Vi har satt oss på en parkering här bara utanför receptionen typ. Så lite frukost och så här i skogen nu då. Med nybakade frallor. Ja, från bageriet här. Gott. Lyx. Vi stannade typ en halvtimme efter börda och tog ett dopp. Det var kämpigt för det är mycket vågor och blåser mycket nu. Men så vi har lagt oss här på gräsmattan bakom de här sanddynerna typ. Så ja, det är jättefin sandstrand bakom där. Sen ska vi rulla till Kalmar och Dollarstore en sväng. Ja, slottet. Slottet också ja. Ja, vi ska till den borgen. Nu har vi hamnat på, vi har faktiskt varit på Dollarstore en sväng. Och sen hamnar vi på Ebbas by the Sea, heter det, i Borgholm. För att käka lite lunch, klockan är typ 3. Så här har vi Angelicas triple cheeseburger. Man får in det på stekpannor. Ja, jag fick in det på en stekpanna. Och jag tog en typ standard cheese eller någonting. Och vi sitter precis i en hamn här, det är så fint. Så här ska vi njuta av maten och sen till slottet, borgen, grejen. Vi har laddat ner någon app nu och betalt för att gå in. Så då kunde man få typ en guidad tur i mobilen. Så... Riken formades. Kungen och ärkebiskopen gick sida vid sida och grunden lades till vårt samhälle. Lagar och regler. Ja, så är det massa olika flaggor som man ska följa då. Här vi befinner oss nu i ettan då. Har vi fått veta, vi har varsin hörlur i. Men det är Riddargången. Ja, Ryttargången. Det är därför vi hör. Ja, därför hör man en högtalare där. Såna hästgrejer. Nu är vi inne i någon sal här. Och det är antagligen, oj här är massa mer. Det är antagligen folk som har uppträtt här. Winnerbäck. Mikael Wiehe, som var min favorit. Så skojar. Men Lale, Håkan Hellström, Sven-Bertil Taube, Carola. Carl Bonglin. Eller är det folk som har varit här? Ja, det kanske det är. Uppträtt kan det väl kanske inte vara. Tommy Körberg. Ljus. Ja, det är coolt här. Angelica, här ska vi ta bilder. Vad gör du? Kliar du dig i stjärten?
Vad tycker du om det här so far? Ja, det är ju ingen som har dött sådär krig här. Nej. Det är ju lite tråkigt. Ja. Här var hans sovrum. Nu får du inte hitta på. Men jag kan nog se gästrummet är det faktiskt. Ja, gästrum. Ja, det var nog det här. En eldstad. I alla fall. Ja, Ja. gästrummet. Mm. Välkommen till min enkla lya. Oj. Jag har varit lite cheesy och tagit självutlösare med kameran i det här hjärtat. Ja. Här är hur man tror att en stormning kan ha sett ut när slottet stormades back in the days. Back in the days. Kolla, han bara står och tittar på. Angelica blev lite rädd för en gubbe i början. Angelica var på att skjuta ner sig när hon såg honom. Mm. Han ser skitläskig ut. Skrattar du åt? Jag är verkligen rädd. Ja, men jag var inte beredd på att någons tjomme skulle sitta där. Nej. Jag tycker du var bra den är gjord. Det känns som man ska röra sig. Jag vill inte gå närmare. Jag står där bakom dig i tryggt förvar. The next day. Så nu är det faktiskt nästa dag, så det är torsdag idag och vi avslutade aldrig vloggen igår, eller jag gjorde inte det för jag var så trött på vägen hem. Jag sov i 2,5 timmar typ, så därför blev det inte något avslut eller något filmande alls i bilen egentligen. Men vi var hemma vid 10 igår ungefär, så det har varit en jättemysig resa och så tack så mycket. Och jag vill tacka er för att ni har kollat på den här videon. Om ni tyckte om den så får ni jättegärna ge den en stor tumme upp så jag vet det. Och glöm inte heller bort att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon, så skulle jag bli superglad. Så får just du ha det bäst tills nästa gång. Puss och kram.